Herr talman! Jag har en fråga till landsbygdsministern. Vi är båda entusiastiska jägare, varför vi onekligen mötts av den enligt mig välbefogade kritiken rörande blyhagelförbudet. Nu vet jag att implementeringen landar hos statsrådet Romina Pourmokhtari, men effekten av detsamma drabbar onekligen landsbygden. Vi är många som har jakten med oss från barnsben och som uppskattar den variation den erbjuder, och då även just blyhageljakt. Av allt att tyda kan detta snart vara ett minne blott. Vilket i praktiken kommer resultera i fler djur som lider i onödan. Vapenägare som står med obrukbara vapen. Skogsägare som får kassera stockar som innehåller stålhagel och mycket mera. Kan ministern i sitt svar dämpa den oro som landsbygden idag känner för blyhagelförbudet? Tack. Tack, landsbygdsminister Peter Kullgren. Varsågod. Tack, herr talman, och tack Tobias Andersson för frågan. Det stämmer att det blyhagelförbud som nu är beslutat är mer långtgående än det relativt omfattande blyhagelsförbud som vi hade i och kring våra våtmarker redan sedan tidigare. Den stora skillnaden är definitionen av våtmarkerna, där EU använder definitionen som finns enligt den så kallade Ramsarkonventionen. Det vi tidigare har kommunicerat kring det här är att vi vet att jägare generellt sett är väldigt, vill följa reglerna, de vill göra rätt för sig. Och då måste också myndigheterna göra det så enkelt som möjligt och göra rätt. Och vi har en lång rad idéer och tankar om hur det ska gå till. Men ingenting är klart än, så vi kommer återkomma så snabbt som möjligt. Jag hoppas att det kan lugna en del oroliga jägare, inte minst behöver vi ju se till att man har koll på vart är det blyhagelsförbud och vart är det inte. Det hoppas vi ska kunna klargöra.